Nyamko Sabuni ska hålla tal om några minuter. Jag har med 2 gäster. Helene Odenljung som varit vice ordförande fram till nu och Mats Persson, ekonomisk-politisk talesperson. Helene Odenljung, det ska ju bli en stor förändring av partistyrelsen också. Nyamko ska få sitt eget lag så att säga. Det är ju Jan Björklunds gamla partistyrelse där du varit vice ordförande. Du lämnar den posten men du sitter kvar i partistyrelsen som vanlig ledamot. Varför då? Jag fick frågan av valberedningen om jag kunde tänka mig att vara kvar i styrelsen. Det är ju en väldigt stor förändring som sker och jag tackade ja till det. Jag brinner fortfarande för att arbeta för att Sverige ska bli mer liberalt och har alltid stått till förfogande när partiet tycker att jag kan göra en insats. Så att det sa jag ja till. Jag har pratat med en del liberaler som tycker att du borde lämna partistyrelsen helt eftersom man byter lag. Vad svarar du på det? Ja, jag vet att jag har ett ganska stort stöd i Sverige runt om i olika partiföreningar och sen finns det ju alltid så att man inte tycker att man ska vara kvar. Men det har jag respekt för. En som petas är Anna Starbrink och hon verkar inte så nöjd med det själv. Tycker du det är rätt att peta henne? Alltså valberedningen gör ju det här jobbet. Det är inte någon som kan göra en beställning hur man vill ha det utan det finns en process för hur det går till. Det kunde varken Jan Björklund eller Nyamko Sabuni göra så att det är valberedningen som har gjort ett jobb. Mats Persson, vad ser du på den här diskussionen om valberedningen? Finns det risk för att det blir strid när nomineringarna kommer ikväll och valet sker imorgon? Det återstår att se, men det som jag tycker är roligt med valberedningens förslag det är ju att man tar in människor utanför partiet. En vd, företagare Maria Mattsson Mähl som nu är föreslagen in i styrelsen som är medlem men som inte har partipolitisk erfarenhet och bakgrund utan har företagarbakgrund. Det tycker jag är väldigt spännande att vi som parti nu öppnar upp oss för människor utanför politiken. Det tror jag att politik behöver mer av. Hur viktigt är det att Nyamko Sabuni får ett lag som består av en majoritet av sådana som faktiskt vill ha henne som partiledare? Ja, men vi är ju ett parti, vi är inte 2 olika partier utan vi är ett parti som diskuterar men sen beslutar sig partiet för en linje och då gäller den linjen och då är vi lojala med den. Så att det finns inte Nyamko Sabunis gäng eller något annat gäng. Det finns bara ett parti, det är Liberalerna. Håller du med eller? Ja, det gör jag verkligen. Jag brukar verkligen understryka det att politik är inget enmansjobb. Politik är ett lagarbete och det handlar inte om att den ena får utse sitt lag och den andra inte får det utan alla vi är spelare i att vi är lagspelare och då behöver man också inse att man har olika roller ibland. Min roll är ju i huvudsak nu att vara kommunstyrelsens vice ordförande och skolkommunalråd i Göteborg som mitt huvuduppdrag. Men jag kommer ju naturligtvis fortsätta att arbeta både i vår partistyrelse hoppas jag. Blir det inte så blir det inte så. Men det hoppas jag att jag får göra. Ja, det är inte det som är grejen utan det handlar om politik är ett lagarbete. Det är inte Nyamko Sabuni som ska rädda Liberalerna. Det ska vi göra ihop. Okay. Men sen handlar det också om vilken väg man ska gå framöver. Och då bara liksom en kort enkel fråga hoppas jag. Om Jimmy Åkesson ringer Nyamko Sabuni och säger jag vill käka lunch med dig och prata lite politik. Ska hon gå dit eller inte? Nej, det tycker inte jag. Vad tycker du Mats? Vad var frågan om Jimmy Åkesson? Om Jimmy Åkesson bjuder in Nyamko Sabuni på en lunch och vill prata lite politik, ska hon gå dit eller inte? Jag vet inte. Det får de väl bestämma sinsemellan hur de vill göra. Men i svensk politik är det ju väldigt mycket fokus på vem som ska äta lunch med vem. Vi har ju, jag menar i riksdagen, vi behandlar ju varandra med respekt med de folkvalda. Vi hälsar, vi dricker kaffe. Jag kan till och med äta en macka med vem som helst. Men Sabuni har ju pratat också om att man ska kunna prata med alla partier om politiska förslag. Det gör man ju i Sveriges riksdag idag. Det sker ju samarbete mellan partierna i meningen att man tittar på vilka förslag som partierna lägger och sen hanteras det i riksdagens utskott. Däremot har vi nu ett samarbete i januariavtalet där vi samarbetar med de partierna. Vi är också beredda att i riksdagsarbetet skapa majoriteter för våra förslag. Men du tycker ju alltså att hon kan äta lunch med Jimmy Åkesson. Och du tycker inte det. Varför gör det inte tramsigt? Nej, men det är ju en viktig symbolfråga. Titta på när Ebba Busch Thor satt sig och käkade lunch med Jimmy Åkesson. Det hade väl en otrolig genomslag. Det var en viktig symbolhandling. Eller? Ja, frågan var ju vad det syftet var med det, just det, att lägga upp det på sociala medier. Vad vill man skicka för signal när det handlar om det? Att man kan prata med alla partier. Det gör man ju alltid. Men du tycker inte hon ska äta lunch med Jimmy Åkesson? Inte för att förhandla politik, nej. Nej, då ska man inte kunna prata med alla partier om politik. Ja, men det är helt olika saker. Därför att
Man vill liksom, vad är värdegrunden i ett parti? Ska man samarbeta med ett parti som i grund och botten hatar allt vi står för? För mig är det uteslutet. Okej, och inte ens samtala om politiska Det är en frågor? helt annan sak. För sakfrågor kan handla om helt andra saker som inte är ideologiska värderingar. Nu märker jag att ni börjar bli lite otåliga och vill röra er. Ja, tack för att ni var med. Tack så mycket. Helene Odenljung, Mats Persson. Så alldeles strax så ska Nyamko Sabuni gå upp i talarstolen